Sin and. But, hello? We're ass legends. We're literally made of ass. And we're standing at above anal. The shy go. Sure, sure, yeah, nah. Yeah. Ja, men nu kommer jag väl ändå hem till mig, va? Ja, det får du göra. Japp. Jag vill gärna ge dig, jag vill gärna ge den till dig också. Men än så att det går inte. Jag försökte hela tiden, men det gick inte. Det är någonting på den här Fortnite-sidan. Ja. Ja, jag med. Om du vill så kan du sätta på hjälp på Ender Gamer Challenge om du vill. Ja. Japp, det är min favoritfilm. Och jag vill gärna se den någon gång också. Ja, det kommer den. Ja, vem vet. Ja, men någon gång så vann ju de onda ju. Japp, min mamma sa att det var okej att du fick, att du kunde komma, för du fick det. Japp, hon jobbar inte idag. Hon jobbar bara på nästa torsdag. Ja, men då ser du, nu är det bara två kvar här. Japp, jag vet vad, för jag har sett det på YouTube. Japp, och så kommer det hända en till sak. Du vet han där lavamonstret som vi fick på, vad heter det? På den mansion vi hittar. Star i... Battle Pass Star och Nordic Stream och det. Och Banner. Då man får, man gör väldigt på annan här, då får man steg två av hand. Så när de här två har åkt ner här, då öppnas den och då får man steg två av hand. Japp. Yep. Men alltså, vi kan i alla fall bli fan och också, ja. Ja, ja man. Men... Ja, igen alltså. Hugo, vad tyckte du var det bästa med att... Tyckte du att det var det bästa med att man kunde vara. Tyckte du att det var det bästa när man, vad heter det? När man kunde hitta hans darknet. Ja, att hitta hans darknet, eller alltså hans hamster då. Ja, det var det bästa.
Jag tror det är så att man får inte hitta den här vännen. Att man måste ta spelarna för att bli honom. Sen om det är som en död en av de här då, då blir jag... Då är det bara jag blir två svaga. Det är en ledande en där, men vi kommer inte hinna ju. Men nu får vi skriva honom som en fin hit. Men ja, men det är första gången som vi är, vet du, fan hos hjälpare. Alltså, hans soldater. Ja, alltså det känns bra att vara dem nu också, ja. Ja, för det fick man inte vara hans armé, ja. Det var jättetroligt. Ja, där är det igen. Inte henne, men jag ska försöka ändå. Men det är nog dem du tog med då, för det är fin än dig där. Vi behöver hjälp. Alla i vårt land måste komma hit och hjälpa oss. Men Thanos ska vi inte komma om han inte vill. Om Thanos vill inte komma så är det okej. Ja. Ja. För det var en pek ju. Alltså det var en boll. Tack, Hugo. Jag försökte spinna dit och ta stenar, men det gick inte för det var två stycken där. Spinner du ta stenar? Bra gjort, Hugo. Nu ska du bara ta en dyna där borta. Och du hinner ju. Ja, jag kommer, men du vet att min gubbe är så jävla långsam. Bra, nu blir det bara en kvar som går. Eller är du färdig med den? Nej, nu kommer den här solen stå. Jag skär stenen. Ja, jag är på honom de här goda då. Ja. Vi har gjort det då. Och som du sa att jag har hjälpt dig tidigare dig också. Det är Iron Man.
Jag hoppas att du betyder Thanos sen. Alltså, när man skjuter med detta vapnet så tar det aldrig slut. Man behöver inte ens ladda vapnet. Ja. Fast jag köpte en America bitch. Då tar stenen. Nej, fan. Thanos, det blir något annat, det blir Thanos. Ja, men jag tänkte så det kunde bli Thanos. Japp. Nej, men någon annan har nog blivit den då. En jävla tog. Ja, men det blev inte till Anna, eller hur? Ja, men det kommer bli chansen för att spela Svenje när den tar den sista stenen. Så, den här, jag tror det sista stenen någon gång. Då blev jag han, Thanos. Jag spelar för att jag spelar den sista stenen. Då blir han. Det är bra, för då kan man göra så här. Jag behöver ha den i moten. Om jag har den här när jag blir färdig, så då kan bara knäppa med fingrarna. Trots att Anna inte får dö i andra dagen. Men det ser inte som jag sparar mina V-boxer. Jag köper den i moten och då fan, jag kommer bli stannat och då blir det riktigt.